Det var i onsdag som den folkkäre skådespelaren, tidigare Nationalteatern, artisten, Hans Mosesson gick bort. Två dagar senare gick nyheten ut till allmänheten. Han dog efter en kort tids sjukdom. Mosesson var kanske mest känd för sin roll som Ica-Stig i reklamfilmerna på TV. Han spelade rollen i 13 år. En av dem som kom Mosesson nära på senare år var skådespelaren Marianne Mörk som spelade mot honom i tv-serien Sjölyckan. Han var väldigt mjuk, hade nära till skratt och vi hade trevligt ihop. Som skådespelare hade han sin roll i sig, han sa inte bara sina repliker utan var så närvarande hela tiden. Och så var han lite blyg och hade ett fint sätt. Han sken alltid upp när vi sågs, sa hon till Dagens Nyheter i slutet av förra veckan. Hans Mosesson sörjs även av sina tidigare kollegor i ICA-reklamfilmerna. Magnus Skogsberg Thier, känd som ICA-Sebastian, var med i Nyhetsmorgon i fredags. Hans var en man med en stor kompass. Enorm integritet. Framförallt, förutom att han var en fantastisk skådespelare, också en jättefantastisk manlig förebild. Alltså han hade humor, var en sån där pappa som alla skulle behöva. Och jag som inte haft en pappa under stor del av mitt liv, jag samlade ju på de pappor som fanns på stan och var bra. Han betydde väldigt, väldigt mycket för mig och kommer göra det livet ut, sa han i TV4. Även Paul Tilly, 50, arbetade många år ihop med Mosesson när de spelade in ICA-reklamfilmer. Han var med under hans samtliga 13 år. Han skriver en sista hälsning till sin vän på Instagram. Hans, min älskade vän och kollega, du har lämnat oss alldeles för tidigt. Helt ofattbart att du inte finns på jorden längre, skriver han. Sedan berättar han om gamla minnen och om hur han var som person, vilka fina egenskaper han hade, om hans förmåga att charma en publik. Så många underbara minnen, så mycket skratt, trams och allvar vi upplevt tillsammans, både i och utanför studion. Du hade hjärtat på rätt ställe, ett evigt ungt sinne, du var aldrig dömande. Lägg där till en fantastisk skådespelare som togs emot med öppna armar av svenska folket när din ICA-Stig gjorde entré med stor succé i TV-rutan 2001. Listan kan göras lång och saknaden är enorm, skriver han. De kända ICA-reklamerna startade 29 november 2001 och eftersom de alla är fristående, men ändå en följetong, och humoristiska har de blivit omåttligt populära. Det är även den reklamserien i världen som har spelats in under längst tid, vilket den belönats för tidigare av Guinness rekordbok. Stig har spelats av Hans Mosesson, Loa Falkman och nu av Björn Kjellman. Hans syster Stina spelas av Susanne Reuter. Paul Tilly har varit med sedan starten och är fortfarande en viktig del av ensemblen. I sitt sista farväl till Hans Mosesson skriver han, tack för att just jag fick äran att vara din vän, jag kommer aldrig glömma dig. Vila i frid.